Så, då ska vi åka rally. Japp, 120 svag vänster 60. Så det är en svag vänster där framme. Mm. Är du med? 5, 4, 3, 2, 1, kör! 120 svag 120. vänster 60. Vänster 5, Svag 60. vänster 120. Svag vänster över krön, nyper minus ner 200. Litet krön 100. Litet krön, varning 60, K höger plus i vägskäl, dike ytter. Till svag vänster minus dubbelvarning 40. Håll höger förbi fartdämpare. Lite Medium sent. höger, lada inner 120. Var lite sent. Svag vänster halvlång, nyper 60. Svag vänster 40. Medium höger minus till medium vänster plus lång. Varning, nyper något över lyft 40. Medium höger minus 80. Krön 250. H0 vänster i vägskäl. Alltså H0 vänster i vägskäl upp 40. K höger minus över krön halvlång. Till K vänster plus öppnar halvlång 40. Svag vänster minus 80. Varning, K vänster minus smalt. K höger plus 50. Svag höger plus till svag vänster plus 50. Ja, Svag höger över krön 150. Varning, lyft förbi hus 40. Medium vänster plus över krön 150. Varning, sen uppvinkel vänster plus. Varning, smalt. Till tvär höger minus, öppna lång. Till full vänster 60. Tvär höger 100. Medium höger plus, öppnar 40. Höger 4 plus, öppnar 40. Varning, vänster 4 över sprätt till varning. Sprätt, höger 5 till vänster 3 minus. Höger 5 till vänster 3 minus. Till kort, höger 4 över krön. Nyper 1 här i vägfält, dit ytterst 100. Höger 3 plus till vänster 5, nyper 2 plus. Vänster 5 är nyper 2 plus, 40. Höger 4 plus, i krön, ner 40. Vänster 3 plus, upp. Höger 3, nyper till vänster 5, 100. Nyper här, till vänster 5, 100. Vänster 3, nyper 40. Höger 4, lång förbi ladan. Höger 4, lång förbi ladan. Svag höger över litet krön halvlång 120. Varning, svag vänster över lyft 60. Medium vänster plus 40. vänta, där är vi. Och svag vänster sa du. Medium höger plus över krön, öppnar och nyper. Är jag fel? Nej, det är rätt, det är rätt. 50, tvär vänster plus halvlång, nyper något 50. Medium höger plus. Vänta, det är vänster. Tvär vänster plus halvlång, nyper något. Medium höger plus till svag vänster 50. Medium höger plus över litet krön 60. Svag vänster till medium höger till svag vänster 50. Svag vänster 40, medium höger 50. Medium vänster plus 50. Tvär höger nyper något till mål, bromsa. Svag vänster 150. Bra. Det gick bra. Jag tror det, va? Sorry, den första noten där. Ja då. Gick det sakta eller?
Jag tycker... På slutet, det gick fortare och fortare tycker jag. Okej. Däcken går tungt. De gör det.